Så, ja, då står ni och undrar varför jag står här med en bockad plåt. Och då kan jag säga att det är som så här att vi ska försöka få en liten, inte förvaringsyta, men en arbetsyta till. Så att jag har bockat en plåt som ska bli en hylla på, som ska sitta på en av räckena där uppe. Så att om ni tänker er att vi tar det här stödet som exempel här. Om man tänker sig att det här är räcket så kommer den här plåten ligga precis under den här kanten och så ut. Kommer svetsa den lite i bakkant. Sen där uppe så sitter det även ett rör här nere. Och från den kommer det gå upp som kilar, som stöd. Så att ja, det blir lite roligt arbete, lite improvisation, lite skaparglädje förhoppningsvis. Så vi sätter igång och fortsätter. Så, det är alltså det här räcket som hyllan ska sitta på. Så att den kommer alltså ligga på undersidan av den här. Och så går rakt ut så. Och så har vi en bock upp längst ut som en kant. Och så kommer det gå kilar upp från den här undre. 3 stycken typ. Och tanken är att vi bara ska ta det material vi har. Om man hittar något roligt material som man kan ha lite skaparglädje och få till något roligt så gör man det. Men eftersom vi tar ur det här så får vi sätta i ett annat här så länge. Även om det hade varit rätt kul att se Björn trilla ner. Så att, så vi hämtar det andra räcket och så sätter vi för det med något annat. Så då tar vi detta räcket så länge. Alla i verkstaden har blivit meddelande om att det är räcket borta, men vi sätter sån här band bara så kan man inte råka trilla ner. Kan man inte komma så långt. Så, då har vi det här räcket. Sätter vi det andra direkt. Oj. Så, och på den här lilla biten, eftersom det andra var lite special, så sätter vi 2 band här så länge. Så nu ska ingen kunna trilla ner. Så, vi kommer få det lite komplicerat här bara eftersom det här räcket är lite specialare. För jag ville gärna att det skulle kunna gå hela vägen hit ut. Men som ni ser så har vi den här och även den går ner lite här. Så jag ska skära ut bara en liten bit från dit till dit ungefär. Skära ut för det. Så ni kommer se sen vad jag menar. Så jag bara ritar upp här helt enkelt. Jag har ritat upp här. Så då har jag ställt upp allting här. Lagt upp plåten på några grejer. Och ställt upp räcket. Så att nu ska jag bara nästa fast det. Så vi gör det. Så då ska vi göra de här kilarna som ska vara under. Så att jag har klippt till en sån här remsa till att börja med. Och så ska jag snedda den 45 grader i ena änden. Sen ska vi försöka få lite design på den genom att sätta den i skruvstycket och så vrider den kvarts varv. Så då ritar vi upp 45 grader på den här då. Så nu har jag fått fast den i skruvstycket där. Så nu ska vi se om vi kan försöka vrida till den här. Det är första gången jag gör det här så jag... Det ser inte bra ut. Jag gjorde faktiskt så att jag fixade en sån remsa till. Så ska jag göra så att jag
ta tag lite längre ut när jag vrider så blir hela mer spiral. I alla fall så pass långt in som vi har där. Jag tror det blev lite bättre i alla fall. Man kan nog fixa till den så den ser okej. Så vi ska börja nästa fast dem då. Ja, ni får se när det är klart. Så då var det färdigsvetsat. Som ni ser så helt svetsar vi inte utan vi körde bara ett intervall. Men det ska nog hålla bra. Så att, ja, vi får ta upp den sen. Får vi se. Vi lyfter över den till andra sidan så vi kan slipa den så slipper vi slipa på kolven till grävmaskin. Vi ska svetsa på 2 sidor här också. Så det är någonting. Du lägger ner den här så länge med sveturen eller? Det blir nog bra. Ja. Det är stabilare än vad jag trodde faktiskt. Ja, det blir käckt om du drar ut en låda där nu och så man ska fylla på lite bultar. Ja. Perfekt. Och så där då är jag färdig med hylla här. Den har även blivit använd ett par gånger här. Den har funkat riktigt bra. Den funkar riktigt bra med att ta fram saker. Att ta fram hela lådan. Med bult eller med skruv. Och så är det bara till att ta fram så puff. Ställa undan. Ta fram nästa och så ställa undan och det då så har man fortfarande fri och det sen om man och om man ska ta bort höja undan så är det bara till att ta fram, lägga fram. Bara ta och så kan man ju även ta fram till exempel dra här och så har man då hela hyllan för att kunna ta fram och det är så kunna så jobba på. Eller så kan man ju ha dubbla ifall det finns flera lådor med olika skruv som vi då har. Om man försöker hitta någon speciell skruv som ligger i så här lådor eller ifall det ligger typ nu är det inte skruvar men till och med det är så är det enklare att ta fram ställa på hyllan. För att hitta så att det är enklare att stå här, ställa ner och kolla än att behöva stå och hålla och åka tappa ut det.
För vi har ju en hel del grejer, så då blir det ju enklare att ha hyllan. Och även om man ska rensa som ni kanske ser i här, så är det ju fullt med brickor. Då är det skönt att ha den här hyllan. Då är det bara att ta och ställa upp, hälla ut, sortera och lägga på rätt plats. Men det känns som att Einar har gjort ett bra jobb här. Och så för hyllan är även stor och bra, och den verkar ju vara stabil. För den har ju ett stöd under och det, så då är den ju stabil även här ute. Men vi ska väl egentligen inte ha så mycket vikt på det här, så att det kommer ge sig, men det kommer nog hålla. Men det var väl allt för den här gången, så ni får ha det. Ja, så ha det, hej.